Hur tänker ni blanda grupper? Är tanken att ni ska tvångsförflytta människor? Och vilka grupper är det så ni ens pratar om? Tack, Ola Möller, Socialdemokraterna. Tack för ordet, herr talman. Och det är ju kul att ledamöter Resare läser socialdemokratiska arbetsgruppers fria tankar. Det glädjer mig och hoppas att det bildar ledamoten till att förstå mer om hur förträfflig den socialdemokratiska politiken är. För det handlar om är ju den ekonomiska segregationen. De materiella förutsättningarna. Det är någonting man lär sig på våra medlemskurser 1. Det vill säga de ekonomiska förutsättningarna innebär ju vad människor till exempel kan söka bostad. Med jobbpolitik så får fler människor en inkomst och kan efterfråga bostäder. Men bostadspolitik som vi nu föreslår med starka kreditgivning, riktade subventioner, renoveringsbidrag så kan man också höja statusen och bygga nytt i olika bostadsområden. Bygger man blandade upplåtelseformer som man gjort till exempel för att ta bort de här så kallade utsatta områdena i Gårdsten så kan man förflytta människors socioekonomiska status och därmed också få dem att blandas bättre. Det vill säga vi höjer levnadsvillkoren genom att höja de materiella förutsättningarna för människor. Det är så socialdemokratin alltid har jobbat. Och genom att man också bor granne med människor som har olika syn på livet, kanske olika språkliga bakgrunder och kulturella bakgrunder, så ökar också förståelsen i samhället. Det ökar möjligheten för människor att se varandra i ögonen och säga jag kanske inte alltid tycker som du, men jag förstår dig och jag respekterar dig. Men det bygger ju också på att man inte har de som är i underordning och överordning. Och det är ju det som är socialdemokratins stora mål, att människor ska vara fria genom jämlikheten, eftersom jämlikheten är frihetens förutsättning. Tack, herr talman. Tack, Magnus Resare. Jag blev nog inte mycket klokare vare sig när jag läste er rapport eller när jag hörde det ledamoten nu sa. Den etniska och språkliga segregationen behöver brytas på en strukturell nivå, vilket kräver att befolkningen blandas. Hur rent praktiskt tänker man att man ska göra det här? Jag ser inte att det kan gå att göra på något annat sätt än att tvinga människor till det. Och det är jag genuint orolig för att Socialdemokraterna kommer att försöka göra på något sätt och vis. Precis som man i många socialdemokratiskt styrda kommuner, till exempel bussar elever mot deras vilja. Tack. Slutreplik, Ola Möller, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Det är ju tråkigt att en ledamot för ett parti som påstår sig ha någonting mer statsbärande att göra står och sprider myter om att det tvingas några barn i några bussar i några kommuner. Det är ju inte så det förhåller sig. Men det som är intressant i det här, det är ju att Magnus Resare uppenbarligen är ett levande bevis för den bristande jobbpolitik som Moderaterna har. För det är ju det jag står och säger. Om man höjer människors möjligheter till egen försörjning, man satsar på bostadsbyggande, då ändrar man de materiella förutsättningarna och då kommer också människor blandas. Vilket ju är ganska så naturligt. Eftersom om inkomstspannet förändras så förändras möjligheterna att efterfråga. Och jag ser att Magnus Resare rynkar på ögonbrynen här. Men det beror ju också på att det finns en brist i kunskapen just kring ekonomisk politik, arbetsmarknadspolitik, bostadspolitik. Som ju skiner igenom nu när vanligt folk lämnas bakom. Arbetslösheten ökar. 40 000 bostäder för lite kommer att byggas per år. Vi ser att kommunerna lider under ett enormt kostnadsökning som inte de kompenseras för. Och regionerna sammanlagt 10 miljarder nedskärningar. Och då är det ju klart att Magnus Resare hellre läser socialdemokratiska arbetsgruppers rapporter än att ta ansvar för sin egen politik. Och precis som ledamoten Haddo här tidigare säger, hänger upp sig på etnicitet. För det är det handlar om, Magnus Resare. Er politik har gått rakt in i samma folla som den sverigedemokratiska. Och jag kan säga att jag ser ingen skillnad idag på er. Men det innebär ju också att era väljare, ja, de traskar ju över till originalet. Tack för ordet. Tack.